Tjenare, tjenare och välkomna till den här videon. I dagens video tänker jag ställa upp och tävla i Kevsters skin contest. Vi får se hur det här går. Nu tar vi och kör. Nu hejar vi upp mig. Påsk skin contest 2024. Fabius Blades är redo. Nu kör vi. Sådär, då ska vi ta och köra och hoppa rakt in i skin contesten nu. Det här blir riktigt spännande på en ny nivå. Jag tror att jag kan ha en bra chans att vinna detta. Jag tror att den här bredvid mig kommer vinna. Ni har ändå bra kombo. All right allihopa, det är påsk skin contest dags. Imorgon är det påsk och vi är här med en påsk skin contest tema som vanligt. Och vi har med oss Viggan med som kommer vara co-domare. Han hoppar in i runda två. Så gillar ni påsk så dra en tumme upp. Dra en sub på kanalen, skriv en schysst kommentar. Vi börjar med chokladgubben. Han har någon form av pickaxe som matchar hans skin. Och så han godisautomat där bak. Den här är faktiskt fet alltså. Du går vidare godisrummet, ställ det här. All right. Då har vi här någon bunnybrud. Pickaxe. Oh, pickaxe matchar bra. Back. Sorry dude. Toppen. 2000 years later. Och den här var också asbra kombo. Han har ägg på ryggen, rosa pickaxe. Hoodie som är okej, du går vidare med. Oh, tack så mycket. Let's go. Jag gick vidare. Nu är det emote runda. Jag har inte ingen emote. Eller jo, jag har en tårta. Tårta äter man på så färdig. Men han får ju tårtan i facet ju faktiskt. Ja, men man äter inte tårtan på påsk. Nej, och Viggan bestämmer det så ni får kommentera om Viggan är bra eller dålig. Alla som tittar nu skriver, Viggan är dålig på skin contest eller bra, okej? Okay? Oh. Nej, men gummar inte på den är, men lägg av nu, för fan, det är bra att komma på det här. Men alltså, det måste matcha skin också. Det är bra, inte den vanliga, men inget påsk. Men alltså, det finns ju så mycket påsk i oss. Alla kommer göra samma då, det måste ju matcha skinnet med. Den, du går vidare. Du är inte vidare enligt mig, vad så du vet. Okej, vi testar så här. En påsk-emote och en som matchar skinnet. Så gör vi. Då är det jag. Ja, då kör vi påsk-emote först. Ja. Och sen. Men det matchar skinnet. Tack så mycket, jag gick vidare. Let's go, jag är vidare. 5 minutes later. All right YouTube, vi har topp 8. Jag tänker att ska vi köra gliderrunda och två stycken åker. Ja, och ja. Så väljer du dina två favoriter och jag väljer mina. All right, en i taget nu så ska vi kolla hur det matchar om det är påsk. Nästa. Okej, vad tycker ni? Oh, det är en kanin som är jävel och det matchar skinnet med. Det var också asfet. Fattar du, jag har gått vidare. Det är bra. Det är bra. Nästa. Vi har topp 6 nu. Okej, Viggan. Viggan väljer två, jag väljer två. Men vi väljer dem innan, alltså vi väljer dem i huvudet. Om du och jag väljer samma på någon så går de vidare till final direkt. Okej? Okay? Okej. Okay. Tänk på glider med. Ja. Jag ska bara komma ihåg dem här. Okej, okay, jag har valt. Jag har också valt. Okej. Vi går till den första vi valt nu, okej? Okay? Vi gör såhär Kevin, den som jag vill ha ut av dem springer vi till, okej? 1, 2, 3. Hur gör vi nu då? Exakt! De vill inte ha ut mig i alla fall. Hur gör vi nu då? Ja, jag vet inte. Ja, men du är den vidare i alla fall ju. Du är denna vidare i alla fall, så går du. Ja, går du. Okej, vad ska tack så mycket. Jag är topp 4 då. Jag är i topp 4 nu då. Nu är det finalen. Det här är våra topp 5 skin och jag tycker det är bra kombos alltså. Alla är olika och ja, exakt. Alla är olika. Det är bara två som har samma backling, annars är det unika grejer alltså. Ja, precis. Okej, okay. Det här är våran topp 5. TikTok, YouTube, streamen. Jag har poängs fortfarande att vinna. Det här är fan fet alltså. Hur ska vi avgöra då? Vi väljer en var som går vidare till final och så kommer en komma här till final, okej? Okay? Mm. Okej, är du med? Vi springer till den vi vill på tre, okej? Okay? Ja, 1, 2, 3. Ja, okej, okay, du går vidare till mina. När jag säger Kevster says någonting, då gör ni det jag säger. Förstår ni? Okej, okay, ducka. Alltså, hade ni kommit till final och torskat på den, då hade ni fan. Och... Kevster says ducka. Ja, den där kan du röda. Men han tittar på streamen, ja. Kevster says gör en 360. Ooh! Kevster says ducka. Kevster says ställer upp. Ducka. Ooh, vill du testa via? Ooh, vill du testa via? Hoppa.
Ja. Men kom med. Fabbe kommer skylla på att du inte sa kräftelses. Viggan sägs hoppa 360. Ja, det var en syn. Fabbe kommer skylla på att du inte sa kräftelses. Anledningen nu varför jag åkte ut ju som ni såg var för att jag inte kunde höra Viggan. Alltså jag hade stängt av ljudet på Kevsters livesändning när man kunde börja höra Kevster i Fortnite, eftersom att jag inte ville att det skulle eka när Kevster pratade, så ville inte jag att man skulle höra honom dubbelt, om ni fattar. Så därför valde jag att stänga av ljudet på Kevsters live. Så när Viggan skulle säga, Viggan säger, då hade jag redan stängt av ljudet på Kevsters live och då kunde inte jag höra honom. Så det var därför jag inte gjorde som han sa. Men i alla fall, det här var allting för den här videon. Det var roligt att ställa upp i Kevsters Fosk Skin Contest. Och dessutom att bli topp 4. Det var ännu roligare. Så jag vill tacka Kevster och Viggan som var jury. Tack så jättemycket till er två för att jag fick bli 4, eller vad man säger. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm nu inte att gilla videon. Följ mig här på mina sociala medier. Jag heter Fabbe Space överallt. Gilla den här videon. Kommentera en kommentar. Så syns du i nästa video. Ha det bäst. Hej hej. Grym är du. Hej hej. Glad påsk förresten. Glad påsk.